Avslöjandet om syrgasmasker skakar längdskidvärlden och internationella skidförbundet vill få maskerna dopingklassade, men antidopingbyrån WADA säger nej. I dagsläget finns det inga regler som stoppar åkare från att tävla med de omdiskuterade maskerna. Internationella skidförbundets generalsekreterare Sarah Lewis säger till NRK att man arbetar med att få till ett förbud, och när det blir beror på när WADA uppdaterar sin lista. Men enligt läkaren Bo Berglund kommer det inte att ske. Inom WADA har man bestämt att syrgas inte är någon dopningssubstans och att det är upp till förbundet att förbjuda det i sina egna tävlingsbestämmelser. Norges förbundsledning har också agerat efter Sportexpressens avslöjande och tagit kontakt med det internationella skidförbundet. Ordföranden Erik Röste kräver att ett förbud införs snarast möjligt. Det här handlar om etik och värderingar. Vi vill inte att toppidrotten ska skilja sig mer än nödvändigt från det barn och ungdomar håller på med. Och vi vill inte att 12-åringar ska skriva upp syrgasmask på önskelistan, säger Erik Röste.